tillsammans. Jag, Fylke och Turbo. Hemlighetsfulla Sven. Turbo som står här bakom och kommer fram. Ja, och nu! Så... Kicka på blocket. Oj. Och nu är vi här. Igen. Ja, dags för del 5 av An Amazing Journey. Amazing. Clark's Notes 3, så läser vi. Professor Clark writes, Congratulations, if you are reading this, you have completed the Maze of the Three Regions. That was a quite bizarre room at the end there, wasn't it? I'm not familiar with such machinery. There were some stone steps that seemed normal enough, but everything else seemed out of place. Well, no matter, we are in a new maze now. A new maze with new rules. We built this tent in preparation for this new challenge. If you haven't already realized from reading the sound outside, there are mines everywhere. If you feel you have triggered one, simply run away from the immediate area so that the mine detonates from a safe distance. Not many tools are available for you to use with this time around, fellow adventurers. Hopefully your wits will be enough to get you to the end in one piece. Good luck. Rusty's journal. Rusty writes, I'm not liking these scary stories Eddie has been telling at night by the campfire. Where does he get them from? I'm so tired from lack of sleep. Is this even my journal? Oh, I'm sure it is. Fan. Vet du vad jag kommer att tänka på? Nej. Gör det inte. Om du bara, vet du vad jag kommer att tänka på? Nej, gör det inte. Boom! Objectives 01. Bunker up atop the mountain. Make it to the end of the maze. There you will find a 45-fied room containing a diamond. 2. Capture the flag. Reach the flag for a diamond. 3. Long jump to the island. One of the isolated islands scattered across the map contains a diamond. 4. Find the 8 gold ingots. And 5 island secrets. 5 isolated islands contain the tools you'll need to access another diamond. 6. Feed the bound bark. This loud giant creature is definitely hiding a diamond somewhere. Superklanten. Welcome to Minefield Maze. Mind your footing. Jag kommer att tänka på nyss lite... Eller ja, lite nyss höll jag på att säga. Men vet du, typ nyss då, så att jag tänkte bara, alla labyrinterna skulle vara typ som inspirerade av Mario. Ja, men... Alltså 64, första var det. Sen satt jag och funderade bara, vad resten var det? Men när man tänker efter lite, för den förra, den påminner lite om Hazy Maze Cave från 64. Ja. Och så vet du, den där typ snörouten som det ser ut som härifrån. Det är väl typ någon snövärld, jag vet inte riktigt vilken av dem. Men det är att man bara påminner faktiskt lite, fast jag hade förväntat mig att de skulle påminna jävligt mycket ändå, ja men... Jaja. Åh, jag ser en kista men jag måste ta mig dit då. Jag tror jag är på väg mot den nu. Super duper happy warp 9000. Ner. Våga. Gör som du vill. Om du dör då bryr jag mig inte. Jo, det gör jag. Super duper happy warp 9000. Aha, det är en warp från en sida till en annan. Alltså vad dumma vi var som inte använde command blocks från början, känner jag nu. Jag glömde att sätta på det. Ja, det kan ha varit en bra idé. Alltså nu kände jag att jag gick fel. Om jag går upp hit och här har inte varit. Det var nog intressant. Vad är... Gå ner dit sen. Ja, nu kommer jag till kistan. Jag har 2 gold ingot. Vart håller du hus? Jag använder super duper happy warp 9000. Den var inte så. Och vart förde den dig? Ja, till en annan warp. Nu klättrar jag upp för en stege. Jag går fortfarande runt i minfält, ja. Jag tror jag ska kunna se dig, för jag är ganska högt upp. Jag såg en namnskylt, tror jag. Eller så var det bara, jäklar vilken stor maze det här var, säger jag nu. Den är jättestor.
Säger du det? Måns. Kista, golden ingot och cooked chicken. Jag har två golden ingot, jag har en kyckling, två baked potatoes. Och sen har jag en, vad heter det, grillad gris. Och så har jag en diamond. Allting jag har hittat här, det är skitbra, roligt och erotiskt. Jag gillar den här, jag gillar när man är utomhus med, känner jag, en inne i grottor och saker. Fuck, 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 fuck. Jäklar. Jag smällde tre stycken. Jag råkade kliva på en och då fick jag panik och sprang över två till. Du är nog den som har smält mest. Ja, men nu använder jag superduper happy warpen igen. Fast nu hittar jag en väg. Potentiell väg. Eller vad heter det? Jag hörde dig! Jag hör dig! Holy motherfucker, nej. Ser du jag hittar en spak! Vadå, ser jag? Åh! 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 Sluta! Vad? Vart är du? Nej, nej! Det är det här, jag hittar det här monstret. Jävlar, vad jag hittar emeralds och diamonds och greker och turkisk yoghurt. Pratar jag om? Jag hittar en kista som man ska longjumpa till, ja. Är det ovanför vatten? Ja. Ja, men jag tänkte precis säga, den kanske jag redan har, vad heter det, skitit i, men jag kom sen till kollade jag, då såg att du var inte där jag trodde du var. En kaka och en spak. Jag fick också en kaka och en spak nyss. Vart är du? Vi är vid vars happy warp i alla fall. Jag går runt här alldeles i början av allting och kollar runt lite vad man hittar för roliga saker. Om det är någonting jag inte, eller om det är någonting jag missar här. Vilket jag har känsla av att jag har gjort. Får här, se, jag kan läsa objectives. Vad var det nu då? Bunker up atop the mountain. Make it to the end of the maze. There you'll find a fortified room containing a diamond. Capture the flag. Reach the flag for diamond. Long jump to the island. Find a gold ingots, five island secrets, feed the bound bark. Ja, den där bound bark-saken hittade jag nyss. Jag vet inte med hur jag kommer dit. En kista! Men jag vet inte hur jag kommer dit. Fan vad fult, ofta bara en oh jävlar! Okej, nu smäller jag två till. Hörde det. Ofta är det bara, massa facklor! Ofta är det bara en kista, så hör man på spelet bara vad fan? Jag har hittat ett stack med facklor. Erotiskt. Jaha, här var en steg man kunde klättra. Men det var ju ingenting nödvändigt där. Där har jag redan varit. Här, Damn it! Damn it to hell, motherfucker! Jag har ingen lärare i min byxa! Jag ser din tag. Jag ser hålet efter den explosionen då. Titta mot den stora jäkla ler eller dirt. Där borta är det! Tjena! Jävlar vad stor den är. Jag vet att vi ska ta oss dit bort, det ser man härifrån. Till det där typ bergen, men jag går ju runt som man har in i helvete och bara försöker ta mig dit. Och kollar allting jag hittar samtidigt. Åh, jag tror det är de här där man ska hoppa över vatten, jag tror det är de som är de här Five Island. Kan vara i alla fall. Jag hoppar, ja, sen tar jag mig, så kollar jag i kistorna typ. Sen så jag klickar på dem i luften. Slipp man hoppa över hela vägen. Ah, clever. Jag vet, det var jag som kom på det så. Det känns väldigt, för nyss när jag gick runt då i början av allting,
Där är vi nära ultra teleport eller vad fan heter. Ja, men till kakan till lever. Ja, fortsätt. Ja, för vad heter det då när jag kollar mot det där berget? Då kändes det som bara, jävlar vad långt bort det. Alltså nu är det mycket närmare. Det känns härligt. Jag älskar när det blir så i spel. Man ser någonting som man typ ska gå till. Och så bara, fy fan vad långt bort det. Så kör man ett, vad heter, tag och sen kollar man. Då ser man värsta, typ man kommer närmare och närmare. Då bara, ja. Jag kommer i alla fall framåt. Det är bra. Jag vet inte riktigt vart jag ska. Jag går lite överallt. Jag kollar exakt alla vägarna man kan gå, ja. Den där... Det var ju dead end, såklart. Den där... Monster? Ja, den vill jag komma till. Är det den som är den svarta grejen? Det är den svarta grejen. Okej, för jag gick precis förbi den. Du ser ju hur han typ står och tog... Åh, här var det en trappa! Fränt, där var jag alldeles nyss. Vart är du då? Åh, nu är jag asnära berget. Du är nog närmare än mig. Ja, det är jag också, för jag hittar vägen in. Men jag tänker inte gå dit, för jag ska kolla kister och sånt där man kan hitta. Jag är lite lömsk, ska jag gå typ uppe på staketet, vad ska man säga. Den där trappan, har du gått upp eller ner för den? Eller har du varit vid den? Vilken trappa? Nej, precis. Jag har gått upp för en trappa, men jag vet inte om det är den du menar. Men... Ja, här har du sprängt, så har du, det har du definitivt. håller jag på att klättra upp för berget. Inte lite den här banan inspirerad från, vad heter, Bomb Bomb Battlefield? Nej, jag fattar nu vad jag menar. Du. Nu börjar det bli natt. Tycker inte om natt jag. Men det var typ, när jag såg namnet, alltså Minefield, då tänkte jag bara, det är säkert typ inspirerat från det då. Och sen när man ser det här berget och allting, då bara, ja men det är lugnt att man blir inspirerad från det. Eller han. Du. Eller hon. Such awful barking. I hate bound barks. Jävlar vad stor den är. Ja, nu är det vi... dåligt? Ja, säg du. Nu är jag inne, eller så jag kan gå in i... Ja! Vad dum! Vadå? Vad dum! Den här stora boundbarken är ju för fan inspirerad av den där stora bombkulan för fan. Ja. Ja. Fan. Helvete så jävla skifan. Alltså jag gick upp, jag höll på att gå upp för berget så jag var nästan på toppen. Och så kollade ut över labyrinten och då var det bara... Nej men det är skitmycket som jag fortfarande inte har kollat, så då gick jag tillbaka. Och bara för det så, nu hittar jag två kister. Och Spock. Vad fan? Den har till och med en kedja efter sig, hörru. Fastknuten i en påle. Ja. Och så en diamond! Och cooked pork chop. Ja, jag är nästan här, ja. Du, det är en dörr man kan gå in i. Ja, det har redan varit här. Här är jag. Ja, jag vet. Tjena! Har du kollat allting i det området där borta ungefär? Är det? Eller fokusera på att gå ut, va? Sorry. Har du kollat igenom typ allting i området mot den där stora bergväggen som har typ halverats? Alltså, nej. Jag vet inte. För jag tycker jag spenderar typ all tid och bara kolla igenom hela den där halvan där. Så tänker jag, du har ju varit där borta så någon... Tänkte, du har väl kanske kollat igenom allting. Alltså jag har inte kollat igenom så mycket, du har nog kollat igenom mer än mig. Jag har typ gått runt i cirklar. Ja. Men du måste hjälpa mig att hitta det. Ja, men jag vill komma upp till toppen. Och där hittar jag diamonds. I am the master of things.
Jag är uppe vid flaggan. Nej, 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 nej. Jag är mästare nu, hörni. Se, det var inte där. Hit ska jag nu. Så ska jag gå så här. Gå inte på pressureplaten om jag vill överleva. För det här uppe har jag inte varit. Hit kan jag gå upp och kolla först. Alltså, jag vet inte fan vart jag ska. Jag kan säga, om du står och kollar mot berget så här rakt framifrån, vägen är till vänster om berget då. Så när man går rätt väg, då kommer man fram till vänster om berget. Jag fokuserar på att knäppa på alla lampor. Jag hittar massor. Vänta. Nu hittar jag vad vi skulle göra med spakarna. Vadå? Nej, men jag hittar på ett ställe typ höger om berget. Är det 5 iron blocks i väggen? Ja. Och så vet du, står det på någon skylt, va? These iron blocks must be connected to some sort of machinery. Då va? Spakar. Jag hittar fortfarande inte vägen. Jag är på väg, ner. Så jag kan hjälpa. För nu har jag i stort sett kollat allting här. Jag har varit uppe där du. Nej, inte riktigt uppe, men jag klättrade upp en steg och sen gick jag ner för jag tänkte jag skulle leta dig. Så omtänksamt. Vilken bra idé, Halvdan. Men fan, jag kommer ju bara till dead ends vart jag än går. Vart jag än går. Se, här uppe har jag inte varit. Tror jag. Men det var inte så nödvändigt heller, för det var typ återvändsgränd. Nu går jag ner här. Så till kolla om jag hittar dig. Jag kollar den här kistan. Ja, det har jag. Vart håller du hus nu då? Ja, vi bär i väggen. Alltså, jag... Fuck. Jag har känslan av att bara för att jag går ut för att typ hämta dig, så kommer jag gå vilse igen. Eller, ja. Vi var ju jättenära varandra när vi var vid den här Chainsrumpen. Ja. Men hit ska jag inte, det vet jag. Nu är jag till höger om den, om man kollar framifrån. Vilken väg är det? Där borta är jag bara att kolla. Jag kollar här. Här har inte jag kollat någonting till. Men här är en massa lampor som är tända, så jag vet att här... Där var du! Jag är typ skitnära det. Ja, jag är vi här! Hej! Vänd dig om! Jag vet. Hur fan... Nej. Nej. Va? Inget. Stå kvar där, jag tror jag hittar dit du är. Ja, men jag tror jag vet en väg också, kanske du kan ta. Ja, fast jag kan vägen. Ja. Går här, så går man här, off. Så går man vänster, så... Hej! Tjenare! Och jag kan vägen tillbaka, alltså. Så går man här, va? Jag stannar här då bara. Nej, nika för långt. För jag har bara gått det här stället typ en gång. Var tog du vägen? Ja, du tog en annan väg. Skulle ju följt efter mig. Jaha, åh här. Ja, vad dum jag är. Har du gått typ överallt förutom här? Tror det. Jag måste tänka, har jag gått där? Tror jag har det. Jo, här är jag. Åh, här var en kista. Nu är du borta igen. Jag vet, men nu gick jag vilse, så nu kanske jag hittar. Se vart. Jo, nu hittar. Vart är du då? Där är du. Ja. Come here. Come hither. Jaha. Gå inte på pressure plates.
Jag är inte lika dum som du är. Ska man ner här? Ja, ska man. Ja. Så stort sett på en väg. Jag tror det här är rätt. Mm. För här gick jag på en mina. Här. Aj. Han är ganska smart och har satt ut Greger. Greger? Men vi gör så här då att vi går vidare i nästa episod. Är det redan slut? Damn. Men vi hörs då. Ja, jag hörs då. Nu ska jag gå och lägga mig så vi ses i nästa episod. Hej, varför fortsätter vi spela in för?